Här kommer chansen istället. Bra möjligheter ute på kanten. Här är avblåst, här är varning på Alo. Och det är hans andra. Ja, det är det. Och då är han utvisad. Se där. Då är det utvisning och Halmstad får avsluta med 10 man. Ser läget här. Går alldeles för hårt in här tycker domaren i den situationen. Och det är gult kort nummer 2.